Hej på er, hej på er! Idag är en jättespeciell dag. Vi ska nämligen till sjukhuset och göra den här urspolningen vi har pratat om. Ja, det heter inte riktigt urspolning. Nej. Utan vi säger det här för att förenkla det. Genomspolning eller vad det kallas. Mm. Det som ska göras är alltså det sista testet för att se om vi kan få barn. Och vi ska skjuta in vatten i din äggledare för att se... I min livmoder. I din livmoder för att se om vattnet passerar äggledarna. Ja. Och... Vattnet ska alltså gå igenom... allting som spermierna är. Ja, för att se så inte sitter någonting i vägen. Yeah. Så vi håller alla tummar och sen får vi se hur det gick med mitt spermieprov jag gjorde sist jag var där. Så jag är skitnervös och jag antar att du också är där eftersom det här ska tydligen göra lite ont på precis. Dig. Jag har fått mail från er som har gjort det här och ni säger att det gör jätteont och verkligen varnar mig för det här. Ja, sjukhuset sa att du skulle ta 2 Panodil innan också. 2 Panodil och en Ipren. Ja, så det kan göra ganska ont. Men jag finns med dig. Vi fixar det här. Jag är livrädd. Ja, jag vet. Men vi fixar det här. Ja. Let's do it together. Yay! Nej, vi drar bort till sjukhuset och fortsätter vara nervösa tycker jag. Nu sitter vi på parkeringen och har suttit här ett tag och vi är fortfarande sjukt nervösa. Men önska oss lycka till. Ska vi gå in? Yes. Hallå. Ja. Jag vet inte riktigt vad vi ska säga hur det gick. Alltså det var bra med Jonna. Ja, det var ingenting som verkade fel. Det var ingenting som hade låg i vägen eller något sånt där. Men mina spermier. De var inte dåliga. Alltså det är svårt att förklara. Hon skrämde livet ur mig. Hon bara dina spermier var inte så bra. Och så skrattade hon lite. Nej, men det var bra rörelse i dem och det var inget fel på dem. Men min mängd var inte bra. Nej. Man ska ha 40 miljoner spermier, jag hade 1 miljon. Men 20 miljoner? Du hade hälften av vad man skulle ha. Nej, jag har fan med att man skulle ha 40 miljoner och att det var 1 miljon jag hade. Aha, ah, shit. Ah, ja, så vart till helvete har de andra tagit vägen? Det är någon jävla som har snott dem. Men du kommer få göra om ditt prov. För att se om det verkligen var just den gången du hade det eller om det är så hela tiden. Ja. Den 7 september, så det är fortfarande ett tag kvar, ska jag tillbaka och göra lite blodprov och sen göra ett nytt sånt. Mm. Och jag gjorde blodprov idag också. Mm. Och sen gjorde jag ju testet då. Och ja, det gjorde ont. Ja. Fast nu har jag fått antibiotika också. Så att jag inte ska få någon infektion och sånt. Och efter det här så vet vi inte vad som händer. Nej, det här var ju inte så jättekul alltså. Nej. För här att det inte var helt okej. Jag hade på känna, så jag visste fan att det var något. Men vi får hoppas på att det bara var just den gången. Ja. Så att det inte, alltså, så att det inte är någonting som... Jag kom extremt lite. Ja. När jag gjorde det här testet, jag var så jävla nervös. Och det var precis innan vi skulle till sjukhuset. Så det vart ju lite slafsigt. Mm. Ja, men det blir ju snusk. Alltså. Man fick runka och spruta i en burk och jag kom inte så jävla mycket. Så var alltså burkröret var typ så här litet. Ja, man fick inte ner ollonet så man kunde inte ta ner. Ja, men det är svårt att förklara. Mm. Så det var jävligt svårt att pricka i burken. Så jag hoppas ju att det var där. Och sen var det ju att vi hade 2 timmar på oss innan. Ja, jag kom ju extremt lite också. Precis. Det gjorde jag ju. Yes. Så att vi hoppas ju att det handlar om det och att det inte är någonting som händer hela tiden. Ja. Nej, men nu ska vi sticka hem och sen är det dags att vi ska besikta lägenheten imorgon. Mm. Och det betyder att de ska komma och kolla på att den är ungefär lika fin som när vi flyttade in. Men det behöver inte vi oroa oss för den är finare än när vi flyttade in. Men vi tänkte fixa till lite hål, måla tillbaka en vägg och sen åka och lämna en jävla massa kartonger. Mm. Så det blir en jävla massa flytt idag. Ja. Så nu sticker vi hem så att vi hinner fixa det här också. Yes! Home sweet home. Home sweet home. Nu är vi hemma igen och ingen lugn stund utan jag ska måla en hel jävla vägg från svart kakel som ni ser här. Och sen ska det bli helt vitt.
Ja. Och du ska köra kalsonger. Du ska köra kartonger. Fast det är kalsonger i dem. Nej, det är det kanske inte. Nej, de har nog redan kört iväg tror jag. Och sen ska vi gemensamt tömma köket sen. Det är nog vad vi hinner idag. Vi får se. Ja, det kommer nog bli en jäkla massa flyttvloggar. Flyttvloggar tror jag. Sen borde Alex komma upp med Batman nu när som helst. Jag har ju faktiskt skrivit till honom så jag vet inte fan vad han håller hus. Vad de håller hus? Han kanske sitter på någon krog och dricker eller någonting. Skulle Batman aldrig göra. Det är bara Alex som är så... Nej! Hej! Hej! Det var bara så... Hej, Lucy! Ska du fråga Rick? Ja, jag kan komma över dina spermier. Jag hade för lite spermier. Hade du? Ja. Oj. Men skulle... Men hur fixar man det här då? Eller? Jag vet inte, jag ska göra det. Du får se till att hjälpa till, Alex. Ja. Vi kan blanda. Ja, vi blandar. Nej. Ska vi sticka igång eller? Ja. Kör igång. Du ska där hjälpa och dig att flytta kartongen. Nej, han. Det ni inte visste var att Alex faktiskt har jobbat som flyttgubbe. Det har jag faktiskt gjort. Det är därför han klarar att ta typ 20 kartonger på en gång. Ja. Och jag kallades hulka för en gång förr. Så det är därför också. Det är inte sant. Det är sant. Men flyttgubbe har han faktiskt jobbat som. Ja, men det har jag. Så då vet vi vem vi ska anlita som ska flytta åt oss helt enkelt. Precis. Alexander Petrovich. Alexander Grönen. Alexander Grönens flyttfirma. Danny, det är grejer det. Men nu kanske jag ska hjälpa till istället. Ja, det ska du fan med att göra. Ursa! Nej! Yay! Äntligen är jag själv och slipper de där jävla idioterna och får måla i fred. Nej, skämt att säga det, jag är inte så jävla bra på att måla om jag ska vara ärlig. Men jag borde kunna fixa och få den här väggen vit i alla fall. Det känns som att det är det enklaste man kan göra med att måla, med att alla lister är vita så det gör ingenting om man målar lite över. Men lite nervös är jag ändå. För vi flyttar ju om en vecka ganska exakt idag och då måste den här väggen vara normal. Ja, så vi kör igång. Let's roll the fucking wig. Det är nu man skulle ha haft Batman istället för den här lilla rollen. Fatta att ta Batman ner i målarburken och sen bara dra på väggen. Då är jag redan varit färdig nu. Nej, jag är efter typ 2 minuter redan tröttnat på det här. Det här var inget roligt alltså. Den här väggen är det fläckigaste jag någonsin sett. Jag hoppas verkligen det blir bättre. Det sägs att man ska måla 2 gånger på väggen. Eller den här ser ut att behöva målas typ 35 gånger eller något. Nej. Nej, det ser inte bra ut. Nej. Hello, baby. Hej. Hello. Hej. Går det bra? Ja, nu börjar det bli vitt. Oj, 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 supermålan. Ja, nu börjar det fan bli vitt. Vad fan skrattar du åt? Du spiller ju fan mer på golvet än på väggen.
Vad skrattar du åt? Kolla vad jävla noga det är. Oh, nej! Ah. Hur kunde man veta det där, grabbar? Ja, men sluta nu! Sådär! Visst var det bra? Jättebra. Mm. Du visste att jag skulle göra så innan, eller? Ja, jag tror nog att alla visste det. Hade du också lite där på sen? Mm, faktiskt. Du tänkte jag lita på en sista. Fan, Alex, nu är det ju fläckigt på väggen igen. Det som var så vitt och fint. Kolla, här är ditt huvud tagit på. Här fram också. Han kletar in sig i sitt eget snor. Men gud vad illa du luktar. Borstar inte du tänderna? Först nyter han sig, sen kletar han i ansiktet. Så han liksom ja, fan, jag vill se som en riktig målare. Sådär. Så. Ska jag bara ta det där seriöst nu? Så. Nu ser jag som en riktig målare. Ja, ja, nu är du riktigt svin. Alex, alltså vad fan, baby. Ja, men det är bra. Nej. Vet du vad det är du ska göra? Alltså, du ska inte måla väggen. Jo. Nej. Här ska måla. Ja, precis. Här ska måla lite upp och nere på väggen också, så inte bara i mitten. Va? Här ska måla lite upp och nere också, inte bara i mitten. Jo, men det tar ju lite taget. Gud, vad hårt du trycker. Ja, vad fan man måste. Du trycker ju så hårt så att du går igenom väggen nästan. Är det så? Ja. Man ser ju hur du tar i. Nu skiter vi i det här för idag. Tack så mycket för att ni kollade. Och tumma upp om ni vill ha fler flyttvloggar. Så har ni bäst. Hej då.